Nu är det dags för köttfärslimpa. Köttfärslimpa, svensk husmanskost, svensk klassiker. Den här kommer jag då göra med inlagd gurka, alltså pressgurka. Och den har jag redan förberett i förväg. Du kan söka på min kanal om du vill veta hur man gör. Jag kommer även göra en gräddsås i den här. Den kommer jag bara gå igenom väldigt snabbt, för jag har en ganska bra film på det här också som förklarar lite mer vad jag gör. Så lite mer koncentration på köttfärslimpan som är ganska enkel ändå. Ja, sen lite butiksköpt lingonsylt till det här också, det är också klassiker. Men det jag börjar med är faktiskt gräddsåsen, för den brukar ta lite tid, i alla fall när jag gör den ska bli riktigt bra. Köttfärslimpan den tar ungefär 40 minuter i ugnen också. Så att man får välja vilken ordning man vill, men jag föredrar att göra på det här sättet. Så att jag sätter igång ugnen nu på 200 grader så att den är varm och god, och sen så börjar jag med att göra gräddsåsen. Då är det dags att göra lite gräddsås. En ganska stor kastrull, även om det kanske inte blir jättemycket sås. Men det är bra med en vid botten, för då, eftersom att jag ska reducera vätska, då går det lite fortare. Så att, vi ställer bara den där. Så. Och så sätter vi på medelvärme. Och så ska jag börja skala lite äpple och skära upp lite lök. Lite äpple kan låta konstigt kanske när man gör en gräddsås, men det är lite så här restauranghemligheter. Du har en liten speciell syre från äpplet och en sötma som du får ifrån fruktköttet också. Så att det här blir faktiskt väldigt trevligt. Den blir lite mustigare, den här såsen. Kan vi ta dela den här löken också. Börja med att skala den i alla fall. Sen behöver det inte vara några jättefina bitar heller. Det här ska bara brynas upp lite grann så att det ger smak till såsen. Löken, det är bara att dela lite. Sen tar vi äpplet. Så där, smält lite smör här i kastrullen. Sen är det bara ner med löken. Och äpplena. Nu håller jag på att fräsa på löken och äpplena lite grann, så att de får lite färg, så att vi får lite mustigare smak. Vill du ha mer färg så får du lite djupare toner i det. Det är helt okej. När det här sedan är klart så går jag ner med lite vatten, och så kommer jag ta lite sån här som jag kallar för fuskfond. Och det är kallfond som jag använder då, så att vi får en liten köttigare smak i den här såsen. Sen får det reducera ner, och därefter går jag ner med de resterande ingredienserna. Så får det koka upp. Nu har vi fått en ganska trevlig färg här på både äpplena och löken. Så att häll ner lite vatten, kanske 1,5 deciliter. Och så tar vi fonden och blandar i 1 till 2 matskedar, börja med det. Och så får det reducera ner, kanske till ett par matskedar. Vätskan till gräddsåsen, den håller på att reduceras. Så nu hinner jag förbereda köttfärslimpan. För att vi inte ska få den kompakt och hård när vi ska äta den, så behöver vi fylla ut den lite grann. Och det gör man med lite mjölk och ströbröd som då får svälja ihop tillsammans. Därefter kan man ju gå ner med ägg och finhackad lök. Om du vill bli av med lite av den råa löksmaken, så går det jättebra att bryna den här löken innan. Det kommer inte jag att göra. Kryddorna sen till köttfärslimpan, det är upp till dig. Jag föredrar att använda svartpeppar, salt och timjan. Du kan använda rosmarin eller någon basilik eller vad du känner för. Det är helt upp till dig. Men nu ska vi göra lite köttfärslimpa. Börja med lite vanligt ströbröd. Hur mycket? Det väljer du själv. Jag föredrar att använda ungefär 0,75 deciliter. Ungefär, det är inte så noga.
Sen kommer jag använda mjölk. Lite mer än 1 deciliter. Det går även bra att använda grädde. Men jag tycker att det blir lite för stabbigt, lite för hårt med grädden. Den får ströbrödet att svälla upp lite och bli hårt istället. Men det är upp till dig. Så, nu får det här ligga här och svälla i ungefär 5-10 minuter. Nu har det fått svälla ett tag. Så då kan vi ta i köttfärs. Sen föredrar jag att ta i lite dijonsenap. Någon tesked räcker bra. Vad heter den? Worcestershire. Eller Worcester kan man också säga. Inte så mycket, men några droppar. Tycker jag är gott. Utan ägg. Ägget används ju för att binda ihop det här. Nästan som ett lim. Det går att utesluta. Lite fint hackad lök. Lite bordsalt. Eller ja, ganska mycket tycker jag. Det är ändå köttfärs. Nästan någon matsked. Svartpeppar. Rikligt tycker jag. Det tycker jag är väldigt gott när det kommer till köttfärs. Det går ju även att ta lite rosépeppar och grönpeppar i det här också för att mixa smakerna. Allting måste inte vara svartpeppar i den här världen. Men jag tycker om det. Så. Lite vitpeppar vill jag ha i. På med lite torkad timjan. Ja, lite till. Så. Fast vad jag lök i så vill jag även ha lökpulver i. Stärka upp den smaken. Och även lite vitlökspulver. Tycker jag är gott. Nu är det bara ner med handen. Och blanda. Och vill man inte bli kladdig om fingrarna så går det jättebra att använda en sked eller slev eller något liknande. Då tar vi köttfärsen ut från skålen. Jag har lite blöta händer här. För då är det lättare att jobba med köttfärsen för då fastnar den inte i fingrarna. Egentligen skulle jag haft en liten trasa under så slipper skärbrädan åka runt. Men nu ska vi inte skära något så nu riskerar vi inte att bli skära fingrarna. Så där, forma ungefär till en limpa. Som du tycker är lagom. Kanske så. Så lägger jag ner den i formen bara. Så där. Så, in i ugnen. Sen brukar jag använda ett sånt här litet nät som man har för stekpannor. Så att det inte skvätter. Lägger jag den ovanpå så blir det inte lika skitigt i ugnen. Så. 40 minuter. Så, nu har vi reducerat ner ganska mycket vätska. Det är väl ett par matskedar kvar. Så då kan vi ta ner grädde så mycket som du behöver. Den här var halv. Så det är väl 2,5 deciliter. Lägger vi på lite mer här då. Så. Sen kommer jag gå ner med lite sån här sardellkräm. En tesked. Den här fisken den innehåller väldigt mycket umami. Så att vi får ännu mer smak. Lite japansk soja föredrar jag att använda. Kanske en matsked. Istället för den kinesiska sojan. För den här innehåller mindre salt. Och den här buljongen, eller fonden vi använder, den innehåller redan ganska mycket salt. Vill vi ha mer sälta så kan vi addera det lite senare. Och det här är ganska viktigt tycker jag att ta i svartvinbärsgelé. 1-2 teskedar kan vara lagom. Finns det inte svartvinbärsgelé så kan du faktiskt ta lite lingonsylt också. Men inget måste.
Gräddsåsen den ligger och puttrar. Potatisen är redo snart att börja kokas upp. Ungefär 30 minuter kvar innan köttfärslimpan är igång. Då kan jag börja koka upp potatisen. Den ska ju koka ugefär 25 minuter. Det tar väl ungefär 10 minuter att koka upp vattnet. Så att när den här köttfärslimpan är klar, då tar vi bara ut den i ugnen. Och så får den vila lite så att den stabiliserar sig lite. Så ta inte för bråttom. Den kan stå ett tag. Den är 200 grader varm. Och potatisen den ska bli klar sist ändå. Om en kvart ungefär då ska jag börja sila gräddsåsen. Så silar jag över det till en annan kastrull. Så ska vi finsätta de här smakerna. Då passar vi på att smaka av den lite, se vad som saknas. Jag går på med lite mer kallfond. Och så tar jag lite mer svartvinbärsgelé. Såsen den är lite tunn tycker jag. Så att jag kommer göra en toppredning. Så då kommer jag ta bara lite majsstärkelse och lite vatten och blanda det i en liten skål. Och så häller jag lite försiktigt under omrörning i såsen så att den tjockar upp sig till den konsistens jag vill ha. Det går jättebra med vetemjöl också, men jag tycker majsstärkelse är lättare. Lite vatten, lite majsstärkelse. Rör ihop. Jag kan börja med 2 stycken matskedar. Nu är det viktigt att det är småputtrar, att det är varmt. Annars så kommer det inte tjocka upp sig. Så att vi tar det här och väntar en liten stund. Tar jag 1,5. Det här är den konsistensen jag vill ha på en sås. Nu kan det här bara få småputtra tills det är dags för servering. Köttfärslimpan den är nu klar. Den ska bara få vila 5-10 minuter. Snart är potatisen klar. Så att jag ska bara lägga upp den på en tallrik och sen äta. Ni kommer inte få se mig äta ändå för att det spelar ingen roll. Men ni får se när jag lägger upp det. Och hoppas att ni gillar det här klippet och den här typen av matlagning jag visar er. Så gärna tumme upp på det här klippet. Prenumerera jättegärna och stöd den här kanalen. Följ med annars på Instagram, Andreas_kok, där det kommer saker hela tiden, eller lite då och då. Så får vi se om det kommer något mer klipp i veckan, annars nu snart i september om en vecka så drar vi iväg till Kalmar där det blir lite roadracing, minimoto och andra motorcyklar. Bägge grabbarna ska köra nu. Så att ja, det blir trevligt, får vi se. Kanske finns något bra börjarställe där också man kan testa när man ändå är i Kalmar. Med det ändå, tack så jättemycket för att du har tittat. Så hoppas att vi syns snart igen. Hej då!